Ja, mina vänner. Vad kul att få spela lite låtar för er alla. Jag tänkte vi skulle hålla oss lite till fransk musik som är mycket baserad på melodiöst. Man kan gnola, man kan nynna. Och framförallt sån här efterkrigsmusik från 40-talet och framåt. Det finns så mycket smycken. Och eftersom jag själv har förmånen att få arbeta och bo i Frankrike länge, så tänkte jag börja med faktiskt en egen liten komposition som är lite speglande, hoppas jag, fransk kynne nere runt Medelhavet, och som blev vår by Gatières lite grann husmelodi. Så den heter alltså Gatières, som en liten by som ligger uppe i bergena ovanför Medelhavet. En ganska genuin fransk by. Gatières. Gatières, en liten visa tilläggad min franska by som borgmästaren brukade sjunga på våra byfester. Han var korsikan och hade en väldigt vacker bariton, tror jag, snarare än tenor. Musik bygger broar och för människor närmare varandra. En fransk melodi som jag älskar, den blev känd internationellt som Autumn Leaves, men heter egentligen Les Feuilles Mortes, de döda bladerna. Skrevs av Joffes Cosma som levde 1905-69, och texten skrevs av Jacques Prévert, som var den stora franska efterkrigspoeten som alla unga älskande människor citerade. Hans bok Paroll, ord, var känd av en hel generation, och det här blev också en huvudmotiv till filmklassiken Paradisets barn, som nog många har sett som gillar filmstudios och annat. Les Feuilles Mortes. Thank you.
Le Feymort, Joseph Cosma och ungdomens poet framför andra Jacques Prévert. Alla har väl sett filmen En kvinna och en man, en om och en famn, åtminstone alla som är uppe i någorlunda mogen ålder. Den hade en fantastisk succé, nominerades till en Golden Globe-utmärkelse och den skrevs av Francis Lai, som också sen fick en Oscar, så vitt jag kommer ihåg, för Love Story, som han skrev musiken till. Så jag tänkte bara ta temat ifrån En om och en famn och från Love Story och göra ett litet potpourri på det. Sen från filmen finns den andra versionen. Thank you.
ett litet potpurri av en ominfamn från Love Story, dess två versioner. Och sen också Love Story, som ju var resultatet av Francis Leys underbara kompositioner. Charles Trenet kommer vi väl alla ihåg. Och hans melodi, Que reste till de nos amours, vad finns det kvar av vår kärlek? Är den borta? Finns den kvar? En härligt, söt, mjuk och klassisk fransk melodi av kompositören till La Mer och många, många andra. Boom, som var mycket populära. Den här skrev han 45. Och man undrar ibland lite grann om det hade att göra någonting med att kriget då slutade, ockupationen i Frankrike. Que reste till de nos amours? Vad finns kvar av vår kärlek? Hade någonting hänt med den under kriget? Vad vet jag? Charles Trenet, som lämnade oss 2001 och som var kreativ hela tiden. Vad finns det kvar av vår kärlek? Que reste till de nos amours? Ja, sen tänker jag helt fräckt lägga till en egen låt, för att den blev faktiskt ganska populär när jag var nere och spelade regelbundet under många år på olika pianobarer i Paris. Den heter Gueule d'enfer och det är en stackars bedragen, får man väl säga, kvinna som talar om sin man som hon älskade, sin meck, sin kille, inte man. Och som hon tyckte var en sån himla tjusig kille. Så han hade en guld enfer slang för ett satans snyggt ansikte. Men han svek henne. Så det är en lite vemodig låt sådär. Men jag tror att den på det sättet tolkar lite av den här franska hjärta-smärta-problematiken som vi förknippar med passion och olika dramatik. Inte bara i Italien utan framförallt i Frankrike. Gueule d'enfer, som jag har skrivit själv. Texten förresten på franska, den är skriven av Philippe. Den är en musikervän ifrån Frankrike. Thank you.
sorgen över denna fantastiskt tjusiga guldenfär som har svikit denna ledsna kvinna. Då ska vi kanske ta en lite rörligare låt som heter Au vieux four, och jag ber om ursäkt att spela den, för jag har skrivit den också. Jag spelade länge på en liten krog i en fransk by ovanför Nice som heter Saint-Chané, och de ville ha en egen signaturlåt till den krogen som hade jazz, och då skrev jag den här låten till dem så att de skulle ha en egen signaturmelodi. Den heter Au vieux four, för så heter restaurangen i den gamla, vid den gamla spisen, fjol. Eller ugnen kanske man ska snarare säga. Klart att byta till det lilla dragspelet för att spela padam padam. Mm.